Ja, vi tror helt enkelt att i åldrar till 15-17 år så är det kännbart att inte få gå ut en helg och att få vara kvar hemma med fotboja. Det behöver inte vara svaret för alla, men jag tror att det kan vara ett tydligt sätt att markera att man har begått ett brott som samhället inte accepterar. Du har också varit inne på väldigt unga barn som begår brott. Är det en vanlig företeelse? Ja, vi har en hel del 13-14-åringar som begår brottslighet, inte sällan på ett sätt att man försöker hålla ordning i ett visst område eller terroriserar kompisar på väg hem från skolan eller på fritiden och begår gradvis allt allvarligare brott, hot, stölder av olika slag. Vi tycker inte att dessa 13-14-åringar ska bli straffmyndiga, men vi tycker inte heller att det är bra när det sker för lite. Vi behöver en tydlig reaktion. Vi säger att vi behöver en 24-timmarsgräns där socialtjänst, gärna med polis, kontaktar föräldrarna till dessa barn och säger att här har de begått brott som de förvisso inte kan få straff för, men som ändå är allvarliga. Det påverkar människor. Det finns brottsoffer. Vårt samhälle blir sämre om vi inte gör något åt detta.